Hello, little guy. Oh. Ett nytt ägg, ett brunt ägg. Eller jag vet inte, är det grönt eller är det brunt? Vi har fått två gröna ägg senaste 4-5 dagarna. Sen helt plötsligt upp så här, för 3 dagar sedan, 2 dagar sedan, då kom det ett brunt ägg. Eller jag kan inte eller jag vet inte vilken färg det är. Vad säger ni? Men din jävla kröka. Tack för ägget, jag vet inte vem det är som har lagt mig ägget. Det är det som är grejen, vi har ju 4 höns nu verkar det som. Jag vet inte om någon är tupp. Vi har 4 stycken av varelse där. 3 av dem tror jag är tuppar. Jag vet inte om någon är tupp. Om någon är tupp, då är det ju väldigt knas. För man måste ju så här, ha tillstånd för att ha tuppar. För de låter så jävla mycket och så vidare. Men ja, vi har ett tillägg i alla fall. Ett nytt ägg. Jävligt kul att se. Det är protein for days. Free protein också. Det gillar samen. Om ni alla får gissa en gång. Vart är jag på väg just nu? Vad skulle det vara för något? Om vi säger koffein, vad säger ni då? Alltså man vill ju nästan. Eller? Nej, den är fan inte god alltså. Vi kör 2 sådana här idag faktiskt. Det är lika bra va? Alright allihopa, välkommen till en video. Fett kul att jag hoppas att det går skitbra. Idag är det måndag. Jag vet inte riktigt vad som händer. Det är... ja... Nej men vi är lite besökare från Göteborg och Västerås som kommer komma till Stockholm idag. Och vi ska faktiskt starta igång en inspelning till ett jäkligt roligt klipp som vi ska filma. Eller jag vet inte så mycket om videon egentligen, men vi kommer freda på hur det går till och så vidare. Så det ska bli väldigt intressant. Det är väl det, så jag ska då möta upp, ska vi se, Anton ifrån GBG. Sen där med att köra bil samtidigt som man filmar. Jag vet inte riktigt hur lagligt det här är, men nu händer det i alla fall. Jag har hört att så länge man inte filmar hastigheten så är det lugnt. Om jag säger nu att jag kör här i 10 km i timmen. Kommer folk tro på det då? Nej men vi säger så allihopa. Glöm inte att tumma upp den här videon och prenumerera jättegärna på kanalen om ni är nya. Jag vet inte hur bra den här videon kommer bli, men ska vara helt ärlig. För den är så jävla luddig. Vi ska filma en lite större video under veckan. Och jag kommer ju vara väg ett tag verkar det som. Jag vet inte hur många dagar jag kommer ens vara borta. Det är det som är hela melodin och så vidare. Jag tänkte bara fan, jag har inte lagt upp en video på en vecka. Vi filmar någonting idag. Vi får se vad som händer. Så jag kan inte lova att den här videon blir 10 av 10 tipptopp liksom. Så ni behöver inte lämna like än. Ni kan vänta lite med det. Ska ni få se ifall videon är värd en tumme upp. Så kan vi säga det. Vi behöver inte liksom tvinga på alla här och sträcka sig till tumme upp knappen och prenumerera knappen. Jag förstår. Det är jobbigt. Det tar på krafterna och därför tvingar ingen. Alltid här. Alltid här. Vi ska då köpa nytt Gorillapod. Så som jag håller min kamera nu med den här grejen. Så kolla, man kan plocka bort den så här. Det här är liksom eBay för 30 kronor. Köpte du den på eBay? Jag köpte den här på eBay för 30 spänn för 4 år sedan, men jag hade inga pengar. Det där är en lax, man, att köpa en sån. Jag ska köpa 2. Vi ska in här, Scandinavian Foto. Jag tror de har rånat mig på många tusen lappar, men jag tänker bara varför inte några fler liksom? Välkommen till Stockholm. Tack så fan. Du är aldrig här. Jag är aldrig här. Vad gör vi här? Vad gör jag här nu? Nej, jag vet inte. Nej, men det är lite förberedelse inför en ganska stor video vi ska göra. Men grejen är att vi vet inte så mycket om videon. Nej, det är det jag som... har bara fått riktlinjer att Anton han ska vara i Stockholm det här datumet. Ja, exakt. Nu är han här. Vi ska ju möta upp mannen med den vita skjortan lite senare också. Så det ska bli jävligt. Ja, mannen med den vita skjortan, jag vet inte. Det vet inte jag. Vi får se. Så det står mellan en sån här för 1 och 3. En riktigt krallig jävel. Eller en för 700 spänn. Det är ju nästan. Dubbla priset. Det är lite sån här grejer. Sån här. Det här är den lilla. Fast den är... Det räcker typ. Jag funtar nästan på en sån och en sån här. Ja. Grejen är, den här kameran vi håller nu, den väger jävligt mycket. För jag hade lite så här byggnader på den och grejer. Så den kanske behöver den här lite kralligare. Medan min andra typ, alltså... Den andra behöver du bara den här, det räcker. Ja, exakt. Jag är 2 cams liksom. Men vad menar de med 5K och 3K? Är det någon mått? Det är att den här kan filma i 5K. Ah, okej! Okay. Du måste köpa en mic också. Jag beställde 2 såna här mickar för att bara ha på lager för mikrofonen går sönder hela tiden. Men, och jag ska lämna ut dem på webbhallen. Men jag glömde att hämta ut dem. Så de har liksom, det har tagit tiden har tagit slut. Ja, och jag har inte fått pengar tillbaka. Jag tror inte jag har fått det i alla fall. Jag är rätt säker på att jag inte har fått det. Så jag köpte 2 mickar i helt onödan. Men nu står vi här och ska köpa en. Klinga lite. Ja. En mick och 2 som är där då. 2 likadana så? Nej. En stor jävla. Ja, men vi har annat här. Tjabba, tjena. Jag tror de vill att vi flyttar på oss. Hoppa in i din bil så drar vi upp till Trafikverket. Åh! Gojs. Jag langade prilla till en mindreårig precis. Det där var ju inte bra alltså. Nu är det grejen så här att vår kära vän Kasper sitter då och kör teoriprov till bilkörkort. Alltså just nu här vid Stockholm i Trafikverket vid centralen här. Han är väl klar om en kvart typ. Jag kunde inte köra vänster. Han kan vara klar nu. Vi ska åka dit och skrika på. Vi hoppas att han har klarat det så hypar vi som fan. Vi kan faktiskt öppna något.
Men din dumma i dina sjöpidarna blätt. Vad gör du? Kör mot rött, va? Jag kommer ut nu. Ja, men vänta, vi är där om typ 2 minuter. Vänta lite innan. Ja, men ring mig när jag ska gå ut till parkeringen. Ja, ja, ja. Hej. Han har klarat det. Jag tror också det. Han lät så jävla nöjd. Han var så jävla nöjd. Jävlar. Ska jag komma ut snart eller? Nej, ska jag komma ut snart eller? Han var så jävla nöjd. Men jävlar vad snabb han var då. För du vet, 14.00 skickade han snabbt när han var på väg in i lokalen när man skriver provet. Och man har väl typ 50 minuter på sig, tror jag. Eller 55. Eller en timme kanske. 65 kanske. Ja, 65. Ja, men en timme. Och han måste ha klivit ut typ kvart i tre. Jag vet inte vad jag kan avgöra om han har klarat det. Han lät stolt. Ja, det där var riktigt 50-50. Fast ändå inte, det lät lite så här bara. Han lät typ glad, man försöker hålla det inom sig. Och låtsas som att nej, men det har inte hänt någonting. Så sa jag med, jag bara, ja, jag klarar det. Lite såhär, latch liksom. Men det var inte latch, man var skitglad. Ja, liksom. Jag kom ut och skrek liksom. Dubbel upp! Oj, jävlar. Kolla, grabbarna sitter på B-kurs och de käkar burgare och gör dubbelbickor till oss. Det där är riktigt kul, riktigt nice. Nu är det här att köra bil i stan, va? Det är fett jävla nice. Så alla går mot rött, bilar också mot rött och det vet inte vad... Alltså här vill jag in någon dag. Oh my god, ser du nice ser ut där? Kolla här. Man, vi kan dra in nu. Vi är 21. Man, vi sa så här, när vi så fort vi fyller 21 så ska vi invandra in här. Ser du här? Oh, alltså har... vilka vill ha en splurge-vir från Casino Cosmopol? Alltså jag räcker upp en hand för det. Alltså... Ja, du... Han är jävligt glad! Jag är glad att se dig faktiskt. Nej. Allt bra. Jag är så fett dåligt i nöd. Alltså fan, jag är så fett dåligt. Jag skrev det... Är du sjuk? Nej, jag är inte sjuk. Jag mår bra som fan, men det är bara att jag är täppt i näsan. Jag skrev ju det fredags. Fick 51. Klev in idag. Kände mig helt sprängd i skallen. Fick 53. Hey! Jag skrev det i chatten! Ja, han skrev det i chatten. Sex. Jävla kvalit. Jag satt där. Det var vissa frågor. Alltså jag kände mig helt stek. Jag bara... Ska du köra teori också? Har ni kört teoriprov? Ja. Klarar du den? Jag var en ifrån. Det är bara boka nytt. Och här står vi och bara, grattis! Alltså, de snear med mitt liv, de frågar... De bara, den här månaden och den här månaden får du parkera här. Och de bara, mars månad den 27, får du parkera här? Jag bara, januari, februari, mars. Jag kollar på skylten, jag kollar ner, jag bara... Ja, du får packa. Alltså, de knullar mitt huvud. När jag tryckte på den här knappen... Oh, och den laddar? Ja, alltså den laddar i 5 sekunder. Jag tänkte, om jag torskar igen... Alltså då slösade jag under skärmjäveln. Så ser jag bara, det stod godkänt. Jag bara ställde mig upp, tog mina grejer och gick på en gång. Alltså det var så fucking skönt. Men du var snabb alltså. Ur miljöns syn, vad är bäst att typ tvätta bilen? Så var det typ så här i garaget, ute eller någonting. Och jag tänkte bara, ja men de är säkert man ska så här, lufttorka. Så jag var ute. Nej, det är inte det. Nej. För då åker vi ner i gatorbrunnar och det är dåligt för miljön. Ja, nu kommer Ferrarin. Let's fucking go, bro. Ni som pluggar till bilkörkort, lär er datumparkering. För det kommer förmodligen komma på provet. Och det är typ... Flera frågor kommer. Ja. Och det är det man alltid typ torskar på. Jag fick månadsparkering. Ja, nej, jag fick... Alltså, vad fan är det? Jag vet inte. Vad fan, är det någon ny? Det är någon ny grej alltså. Kasper hade egentligen en tid nu på onsdag han skulle plugga. Skriva provet. Men igår var det söndag. Vi sitter igår på natten. Ser att det finns en tid på måndag, alltså idag. Vi bara, Kasper, boka den. Kör bara. Han bara, okej, jag gör det. Så bara, fucking klar det. Torbjörn, som stod där inne, shoutout till dig. Torbjörn. Det låter som en riktig jävla lirare, som jag ska vara helt ärlig. För att du klarade teoriprovet nu, så varsågod och välj en valfri dosa. Alltså grejen är, du vet, jag har ingen snus hemma. Nej. Så jag tog av låtsas farsan, han är ju riktig gubbe. Ja. Och du är ju kalibervit. jag tar en Nox, så får han tillbaka den här jävla dosan. För det här är fan som att snusa sten på riktigt. Nu har du fått 2 gradis dosa, jag skulle ha behållt kalibern. Ja, du kan få kalibern om du vill. Ja, vi tror det där. Ja, men tack så mycket. Vad fan är skjortan? Vi sa det. Jag kunde inte låta bli. Mannen med vita skjortan. Jag fick en gift av Rinaldo här. Den är boxen blänker till mig alltså. Tack för julklappen, det uppskattas. Det är efter Navibettet alltså. Efter Navibettet. Ja. De här var dock ganska breda. Det här är en fråga, du som kan skopra det. Ska den här vara kvar eller inte? Egentligen ska den vara kvar alltså. Den ska vara kvar egentligen. Men jag säger så här.
Det är du som får i skorna, det är du som bestämmer. För du vet de där Presto, så är, de har fight. Då har jag kvar den här. Ja. Vet du hur många gamlingar som har kommit fram till mig och bara, varför har du en orange lapp? Du har kvar prislappen på skorna typ och grejer. Alltså de säger så här. Vad är det vi gör på BAP nu? Vi sitter och planerar inför årets vidd alltså. Det kommer bli Merch Swedens Black Friday special liksom. Så kommer vi sponsra en video här. Jag vet inte hur mycket man får avslöja för bloggen. Nej men jag känner liksom att så här, nej, vi vill inte säga för mycket, men vi ska filma en jävligt fet video. Eller så här, jag ska vara ärlig och säga att vi grabbar, vi vet inte jättemycket. Jag vet att det handlar någonting om en någon typ av sorts resa. Om vi säger så här, två resor. En resa från Wish och en från fucking Merch Sweden, om man säger så. Så. Och det är inte till Kina, det är en annan resa. Det är typ det vi vet. Så, men vi kommer få reda på resten ikväll faktiskt här. Så det kommer bli jävligt fett. Men ni kommer inte få se det i den här videon. Den videon kommer komma ut om kanske två veckor. När kommer den här videon komma ut? 25, 26 typ? Säg en och en halv vecka ungefär. Ja, om en och en halv vecka. Subscribe bara så missar ni inte det. Det kommer bli jävligt fett. Det är det. Jag måste ju dock öppna upp så mycket. Så här, jag vet inte om man ser det. Jag har rätt breda fötter. Jag blir kallad för både det ena och det andra. Fast de här var fan, de här satt fan jävligt bra. Men jag, nu sitter de här. Tusen spänn i sjön liksom. De ser ju liksom lite så här rymdendojerna ut. Alltså så här. Ja, alltså det påminner om innebandyskor. Eller? Är det inte det? Jo, lite grann. De är feta. Ja. Du tvekar lite nu. Ja, nej, men jo, men de var coola på sitt sätt liksom, absolut. Fredrik, berätta vad det som händer. Vi ska se om vi kan pranka min kollega. Han sitter på kontoret och jag ska slå på micken här och lägga ett knackljud. Så jag håller ner den här nu. Så får vi se om han går på att det är alltså någon som knackar på dörren. Där kommer han, där kommer han. Du kör V2 början och halloumi. Ja, vad tycker du om halloumi förresten? Nice, jävligt mjukt och fint. Jag kör V2 också, men jag har slängt in lite färska jalapenos också. Gillar det lite extra spices. Very nice, very nice. Åh, jävlar vad gott det var. Det var nice. Åh, jävlar. Då har vi det, V2, 4SM 2021. Det är många som inte har koll på det, men V2-början finns ju faktiskt fortfarande att käka på BAP. Så det är bara att grida förbi och fråga om den. Den finns inte på menyn, jag vet. Men om du säger att tja, jag vill ha en V2-börjare, då kommer du få en V2-börjare. Det är många som har sagt att den finns inte på menyn, men den går att beställa. Fun fact, BAP heter ju Burgers and Pastrami. Börjare, men vad är pastrami egentligen? Anton, den är här. Halloumi, jag vill testa. Like eller dislike? Sjukt bra. En tumme upp. Väldigt gott. Bra kris. Jävligt, alltså skön, bra gung på osten. Det är gummiosten. Men vem fan är du som kommenterar det? Är du någon så här burger dude eller? Det kan vara om du vill att jag ska vara. Fan, nej, jag vill ju inte det. Nej. Fuck you. All right, Loppa. Nu är det så här att det är jävligt många som har frågat mig, Sampe, när kommer det rabatt på Gymshark? Gymshark-kläder som jag har på mig just nu, den här hoodien, de här brallorna, massa grejer, träningskläder helt enkelt. Och Gymshark kör ju i princip aldrig någon rejäl rabatt eller någonting på deras träningskläder, förutom en gång om året. Och det är när det är Black Friday, vilket är nu. Egentligen så är ju Black Friday nästa vecka, men Gymshark brukar köra sin rea veckan innan Black Friday. Så jag kommer visa upp lite kläder nu som de kommer att rea på. Och de här kläderna som jag kommer visa upp nu kommer de ha upp till 70% rabatt på. Och det kommer vara massa andra grejer också. De har hur mycket grejer som helst för killar och tjejer. Och det är rea på typ alltså allt. Kanske inte allt då, men väldigt, väldigt, väldigt mycket. Så med det sagt tycker jag att vi visar upp lite kläder från Gymshark som de kommer att ha jävligt fet rabatt på. All right, let's go. Come here, I'm about to take you higher. We about to set this butt on fire. Roll up a check, spark up your lighter. We can get high up this wire right now. De här brallorna tycker jag är jäkligt sköna. Jag vet inte vad det är med dem, men de är så här, materialet är riktigt nice. De har kört skott så allt möjligt. Jag gillar det där mjukisbyxematerialet förut som fan till kortbrallor. Men jag tycker det här är skönare att träna i. Det är skönare overall om jag ska vara helt ärlig. Ja, speciellt på gymmet. Så riktigt nice. Och by the way, jag har storlek large i allting. Det är många som undrar vad jag har för storlek i mina gymshark-grejer. Så storlek L har jag i allting. Och storlekarna är väldigt liksom, vad ska man säga, vanliga i storlekarna. Så har du medium i vanliga kläder liksom, så är det medium här också. Så det är inte så att du måste gå upp
en storlek eller gå ner en storlek, utan kör den storleken som du brukar köra så borde det bli fine. Såna här grejerna visar upp nu och jäkligt mycket andra grejer kommer det vara upp till 70% rabatt på hos Gymshark. Så klicka på länken i beskrivningen för att komma till deras sida och kolla in där vad som finns där. Som sagt, det finns både tjejer och killar och det här är en gång om året. Jag vet inte, jag har sagt det flera gånger nu, men verkligen, det är så många som frågar bara, men Sabbe, har du någon rabattkod till Gymshark eller vet du när de har nästa rabatt och så vidare? Jag har ingen rabattkod och jag vet inte när de kör rabatt annars. Det är aldrig liksom, men jag vet att de kör under Black Friday, vilket är nu, så det är väl därför jag bara vill vara extra tydlig till er. Så vill ni köpa träningskläder till er själv och ha nu, eller kanske köpa till julklapp till någon eller till er själv, eller vad vet jag, så är nu ett jävligt bra tillfälle enkelt. Och de kläderna jag visar upp nu, det är inte allt som det är rea på, verkligen inte, det är massa andra grejer. Så klicka in deras hemsida i beskrivningen så kan ni se vad som finns där. 20.00 nu på torsdag den 18 november, det är då det startar och jag vet inte när det avslutas. Så det är så simpelt där. Check it out. Okej, dags för lite real talk här. Nej men okej, så lägger jag till. Helt ärligt nu, jag tycker att ni förtjänar en ursäkt ifrån mig. Jag vill bara be om ursäkt. Det låter som att jag har gjort värsta grejen. What the fuck? Det jag vill säga egentligen bara att jag tycker fan inte att jag har varit bra på YouTube alls de senaste 2-3 veckorna. De senaste månaden. Jag tycker så här, det har varit jävligt lite videos och allt jag lagt upp har jag inte varit så jävla nöjd med. Och det är väldigt många som har frågat mig bara, Sampe, när kommer nästa video, när kommer nästa video? Jag har försökt svara folk och sådär, men jag tänker att det är väl lättast att bara ta det i en video så alla förstår. Nu tror väl folk att, shit, har det hänt någonting? Nej, det har fan inte hänt ett skit egentligen. Men så här är det alltid för mig när det är sen höst och början på vintern. Jag tycker det är så jävla svårt och jag tycker det är jobbigt att filma grejer. Det blir så här, det är mörkt vid klockan 3-4 på dagen. Det är kallt, det är grått, det är regnigt, det är kallt ute, det är tråkigt. Det är inte lätt att filma och komma på nice, roliga grejer att göra i Sverige. Tycker jag i alla fall. What? Vad säger du? Nej men helt ärligt, jag har haft väldigt svårt att komma på bra grejer man kan göra. Så det har varit väldigt mycket, jag har bara suttit så här hela dagarna in och ut och bara tänkt bara, vad ska jag göra, vad ska jag filma, hur ska jag göra det? Och jag har inte kommit på något bra. Och det har blivit att det har varit 10 dagars uppehåll. Och för mig är det så här, 10 dagars uppehåll är jävligt lång tid. Jag vill helst lägga upp 2 klipps i veckan. Grejen är att jag har på med YouTube i 8 år nu ganska exakt. Jag har inte haft en enda paus någon gång under de här 8 års tid. Jag började med YouTube när jag var 13 år gammal eller 12 år gammal om jag ska vara exakt. Jag fyllde 13 sen en vecka senare, bara skit i det. Det mesta jag har haft är 11 dagar emellan, det inte kommit någon video. Jag har aldrig tagit någon riktig paus i så här flera veckor, flera månader. Jag har aldrig haft det. Det har alltid varit kontinuerligt, alltså minst en video i veckan i alla fall. Vill jag typ säga, vanligtvis 2 videos i veckan. Och när man kommer till den här nivån där man verkligen vill, man vill bara göra bättre och bättre videos och det blir svårt till slut. Alltså för mig just nu, jag är i en situation där jag tycker det är jävligt svårt att komma på bra grejer. Man ska helst komma på saker som ingen annan har gjort och man vill vara först till det. Man vill hitta en dag alla kan vara med, för det är väldigt sällan jag filmar grejer helt själv. Så alla andra polare ska kunna just den dagen, man ska filma det, man ska redigera det, jag redigerar alla mina videos själv. Så jag sitter 1-2 dagar, ibland 3 dagar. Alltså jag kan lätt sitta upp till 15-20 timmar och redigera en video. Det kan jag inte bara göra liksom under en dag. Och sen ska videon upp på YouTube. Och det tar liksom 5-6 dagar kanske att göra ett klipp som jag verkligen känner att okej, det här blir riktigt, riktigt nice. Så till er som undrar varför det inte kommer upp mer än en video i veckan ibland, så är det därför. För det första att liksom bara komma på någon nice grej att filma. Liksom när det är så här som det är ute nu, det är mörkt liksom klockan 3-4 på dagen. Det är kallt, det är grått, det är tråkigt. Mina polare, de kan inte alltid vara med och filma med mig och så vidare när jag kan och så vidare. Så det är mycket sånt där som går emellan. Så det är svaret till det helt enkelt. Så jag vill egentligen bara be om ursäkt för att det inte varit så jätte nice grej på senaste. Jag känner så här, jag älskar att filma, jag tycker det är skitkul att filma, ja. Älskar verkligen YouTube, jag tycker det är fett jävla kul. Men jag vill helst inte släppa grejer som jag inte känner så här. Fan, det här var inte bra liksom. Än fast jag har blivit det lite på senaste kanske. Men nu kommer det till good news till er här. Senaste 2-3 veckorna har ni inte lagt upp så mycket. Jag har suttit så jävla mycket och bara planerat grejer. Jag har bokat in massa grejer. Så det kommer komma alltså extremt mycket nice grejer framöver nu. Alltså jag vet inte hur mycket jag ska förklara och vad jag ska förklara, men bara den videon som vi filmade med Fredrik, som ni fick se lite av den här videon, alltså inte fick se men ni fick höra lite om den, Dyr vs Billresa, alltså den kommer bli så extremt jäkla bra av det jag har fått höra och tror. Så ni har verkligen någonting att se fram emot där. Nästa calorie challenge, den kommer vara på en helt annan nivå. Det är så jävla sjukt och den kommer släppas i början av januari. Vi kommer göra lite andra grejer och jag vill inte säga för mycket, men ni har
jävligt mycket feta grejer att se fram emot. Och jag vill liksom börja göra mer såna grejer än att bara göra de här vardagliga vloggarna när man filmar, drar till gymmet, drar och käkar burgare, du vet. Alltså vardagliga grejer. Och jag vet att det är folk som gillar det också när jag bara gör random shit. Och det kommer komma såna videos också där det är liksom lökvloggar, som jag kallar det. Att jag sitter och degar i mitt rum och gör inte så jävla mycket saker och så vidare. Så grejen är, sorry för att det inte har varit så bra grejer på senaste. Jävligt feta grejer är på gång och kommer komma jävligt snart. Det är väl det jag vill förmedla till er. Och videos tar jäkligt lång tid att planera, att kunna spela in, att redigera och lägga upp. Och sen när man har lagt upp det, då är det bara komma på en ny grej igen och filma och filma och filma. Till er som undrar om det tar längre tid än vad man kan. Alltså jag önskar verkligen av allt att det fanns grejer, alltså att göra hela tiden. Och så jag kunde filma liksom två, kanske till och med tre clips i veckan som jag gjorde för typ någon vecka sedan. Alltså när jag la upp tre videos på en vecka, jag bara fan det här är så jävla nice. Jag hade så jävla kul när jag filmade, det var kul att redigera, det var kul att lägga upp. Alltså eran feedback, alltså det var så jävla kul att läsa alla kommentarer. Så här, jag tycker det är skitkul att hålla på med det här. Så förstår mig inte fel där helt enkelt. Shit, alltså jag tror jag typ aldrig har snackat så här innan. Det känns ju jätteskumt att bara sitta och säga såna här grejer. Men nu fick ni höra lite av Samuel V2s YouTube... Var det här? Nej, men så det var väl det. Den här videon var ju, jag tycker ärligt talat att det här är en riktig lökvideo, en riktigt tråkig video. Men det här är väl mest bara ett announcement om att ni ska veta att jäkligt feta grejer är på gång. Jag vet inte exakt när allting kommer släppas, jag kan inte säga datum och så vidare för mycket. Tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon. Tumma jättegärna upp den här, eller vet du vad, vi behöver inte tumma upp den här videon, för den här videon är fan inte bra. Och om inte en video är bra, du behöver inte tumma upp den. Men ni får jättegärna subscriba, alltså prenumerera här på kanalen, så ni inte missar de framtida bra videorna. All right, så kan vi säga. Och glöm inte, Gymsharks rea börjar torsdag 20.00 på kvällen. Gymshark, massa feta grejer. Ni hittar länk till hemsidan i beskrivningen om ni vill supporta mig. Så tusen tack allihopa. Ha det så jävla bra, så hörs vi och ses. All right, peace my fucking ass.